Ulla Jankila som alltså är från Ulricehamn och som nu ska skrapa fram så mycket som möjligt. Heja, heja, säger vi då. Heja. Mm. Oj, vad hände där då? Aha, det sitter som berget. Där har jag varit med om förut. Får man hjälpa till med sånt här eller är det något brott? Ja, jag får hjälpa till. Får jag kolla lite bara på den här? Om den här? För jag tror att det är helt omöjligt. Han gjorde det som jag gjorde. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte att man får göra det. Vi ska se här. Vet du vad? Vi måste undersöka hur vi gör nu. Det här har aldrig hänt förut. Jo, jag har skrapat sönder en sån här en gång när vi var uppe i Åre. Men då hade den frusit. Jag kunde skylla på det. Jag undrar om det...